Ida Rydberg heter jag och är 22 år gammal och kommer från Stockholm. Jag älskar ju popballader, för det är musik som går rakt in i mitt hjärta. Och då förhoppningsvis så kan jag förmedla det till andra då genom musik och sång. Kärlek är det ämne som jag verkligen skriver om, sjunger om, ältar. Alla blir berörda av kärlek och har vi den så är den fantastisk eller komplicerad. Har vi den inte så vill vi ha den. Och det kan vara kärleken till en förälder, till ett syskon, till en mormor, till en kompis eller den där stora kärleken som tar en med storm. Men det är just det här med när musiken träffar en i den tiden och platsen som man befinner sig på i sin relation till kärlek. Man går där och är helt hjärtekrossad och den här låten kommer på som beskriver precis så som man känner just då. Eller man kanske, kärleken kanske är slut och man bara tänker jag måste lämna den här personen nu. Men hur ska jag göra det? Och så får man den här låten i ryggen som hjälper en att ta det där steget. Eller så är man bara så alldeles bubblande nyförälskad och skuttar fram längs gatorna med hörlurarna på högsta volym till den där låten. Förebilder för mig inom musiken, det är ju när människor gör saker som känns äkta och är äkta. För att det märks så tydligt tycker jag när någon gör det på riktigt. Och det gäller människor som skriver musiken, de som sjunger den. Det kan vara liksom videor, det kan vara allting. Men så länge det är på riktigt så blir jag i alla fall väldigt berörd. Det finns många förebilder. Även så tycker jag att man kan ha förebilder som inte, ja men det kan vara människor som skriver väldigt vackert och man använder den inspirationen att förflytta till sin musik. Jag skulle ju satsa dem på musiken. Jag skulle lägga varenda krona tror jag på att försöka nå ut till fler människor, träffa bra folk och jobba med. Se till att jag är i balans i mig själv för att kunna göra det på riktigt också.